Thank you.
Målet görs av nummer 93, Alvin Karin. Han assisteras av nummer 92, Simon Sundercrantz. Thank you.
8 minuter och 59 sekunder inom tre perioden. Reducerar den då till 60. Målet görs av nummer 42, J. Johansson. Han assisteras av nummer 7, Alexander Dahlström. Efter 11 minuter och 15 sekunder i den tredje perioden har en dubbelutvisning. Det är bortalagets nummer 18, Marcus Karlsson, och hemmalagets nummer 42, Jim Johansson, som går och ger 2 minuter för hårt spel. Thank you.
båda lagarna nu fulltaliga. Efter 13 minuter och 55 sekunder när vi ser några ytterligare. Det är någon till 4-6 och målet var så nummer 7, Alexander Dahlström. Han associeras av nummer 42, Jim Johansson.
Han assisteras av